Bianca. Så, nu börjar vi i mitten, nu tre mot en. Om du nu har bollen med, så vill vi ha två stycken spelbara alternativ. Kanon, va? Kosta på bollen. Perfekt. Då får du röra den vid. Vi har alltid fått två spelbara alternativ. Är du med? Ja, varsågod och börja. Ja, bryter man då, så bryter man. Kommer det min boll här, så det gäller att vara med. Okej, okay. Nu kör vi igen. Okay. Strävar vi efter.
Hämta bollar allihopa! Men vad ska vi göra?